got 6 gold, we don't have 3 real estate. Tricky! 1, go! Jag har inte syn på. Jag tycker du borde ha 2 gånger. Det är Kombos vs Astra, Anshu, inte Kombos. Det är inte lika hype som förra sättet. Engelska. Det här är inte alls lika hype. Det här är ni Gunner mot fucking Corin. This shit is cringe. Han slog ju den där jävla svejkaren. Han slog ju den där svejkaren. Kör han då? Han kör gammalt ganska seriöst. Du menar Falco-spelaren? Okej, okay, du kör med mig som vantur. Han som vantur är med han bara, kom och slog honom i min fan. Han är ju sju, han är sju med. Kör med min man Gunnar på riktigt. Jag vill sitta på vatten. Alltså du måste ju, såg du med mot Victor den igår? Va? Såg du med mot Victor, det var sjukt sett. Vad var det? Det var sjukt. Vem var? Victor, tjena. Han hade bättre där än grej. Trots att ni var sådär en grej. Game 1 var, ja game 1 var, det var... Du borde köra till Joker. Men det var game 1. Jag borde köra till Joker. Men jag körde Joker mot det, han som står bara i den nivån, det hade jag vunnit. Du hade vunnit, exakt. Not gonna lie. You have more faith than yourself, to be honest. Sen hade jag sprungit in och bara vunnit varje gång. Vi borde, vi gör såhär. Okej, vi gör side beyond, du får Luigi, jag tar Charles. Kommer ni till det och ta oss på fjärna? Jag kan köra det. Kommer ni till det och ta oss på fjärna? Bench? Känns som att jag har honom. Okej, jag bor ju på andra sidan stan. Ja, det är sugat att flytta där så. Ja. Det är lite. Ja, vi borde fixa norr. Nej men norr, det är ju Bali, det är jag, det är Rage. Liksom. Ja, det är allt möjligt. Ni får skaffa också en alternativ till Dios House. Ja, word. Ni måste skaffa en alternativ till Dios House. Norra är ju typ... Ja, Astra, Victor. Astra kommer upp på varje Dios House. Det är typ en och en halv timme eller något. Ja, det är... Nu är det fan så spännande där. Jag har ju bort 40 minuter på match och för mig är det 40 minuter till dig, så... Där är jag menet. Jag kunde jag säga att det var inte... Det var inte... Ja, exakt. Jag tänker att du UDR ut och ner och sen så hinner du kolla. Nu frågar vilken kontroll... Det var inte... Du vill ju ha inte boxen som är rakt där. Det där var inte den. Är det här din kontroll? Ja, den har stäckt upp på baksidan. Ja. Ja, där är det hard. Han stannar Gunnar. Ja, det var synd att jag gick ut sådär ändå. Ja, det var väldigt tråkigt. Det är tråkigt. Ja, det var riktigt ben. Jag vet inte, jag såg det. Jag fällde ben. Såg du han satt på kolis? Ja, det var det jag menade. Riktigt ben. Riktigt ben. Vi kastade av dem där från syn så att vi skulle köra. Jag tror vi skulle köra riktigt så. Ja, riktigt bra. Ja, det var Lucy. Vi var båda på borta, så vi var båda nöjda. Ja, tackar. Gott bito. Hur mycket ska swisha? Jävlar. Men du gör på dig själv. Det är ju det något vi ska göra. Jag går och fan köper den. Alla bara går och köper den. Jag
inte ens ett joke som jag kör över hela riktiga världen. Jag bara kör Lugin 3D. Kör på mig, kom igen. Kör på mig. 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 K